ja, jag vet, han behöver väl ingen närmare presentation. Idag ska vi snacka socialdemokrati. Och med oss idag har vi en sosse, Jan Emanuel. Singularis, sossen. Sossen. Mm. Tjena sosse. Tack. Tack, säger du. Mm. Inte hej. Nej, du gav mig en komplimang. Jaha, det är en komplimang, jag var en sosse. Ja, sossen. Och just att du tilltalar mig singularis. Sossen. Ett utrotat släkte och jag är typ den sista av dem. Ja, ja, det är det som är frågan. Alltså. Mm. För att... jag ringde ju upp dig för några veckor sedan och kollade om du ville vara med i Riks för att snacka om hur man skulle kunna förstöra det socialdemokratiska partiet. Ja, du frågade om du ville vara med i din show. Du frågade inte om du ville vara med i Riks. Du har en egen show som heter så här, Allard, Talk with me, Talking show, Talking show. Men jag har förklarat att det är... att mitt program är i Riks, hoppas jag. Eller har jag glömt att säga det? Tucky show. Ja, det glömde du. Det var min, du skulle vara så här, Tucky show. Min egen show, liksom. Men vadå? Jag måste ju någon gång ha berättat. Jag heter Alla. Det är han egen show. Så här kommer det vara nu i en timme. Och så varje fråga jag ställer kommer att vara så här, tigerjaktens svar, typ. Men ska du ställa frågor i det programmet? Ja, men min första fråga är här, för jag blir lite orolig. Jag måste ju ha sagt någon gång att det här programmet är i Riks. Är du nervös? Ja, jag blir nervös nu när du gör så här. Är det meningen? Ja, det är klart det är. Varför har du ett behov av att göra mig nervös? Nej, men det är mitt kvinnliga maktspråk som gör att du blivit nojig. Ja, okej. Håll den tanken. Mm. Jag måste ju ha sagt någon gång att ni program är i Riks. Är det här liksom din kontenta av programmet? Vilket program du är med i? Ja, men det är jobbigt om vi inte har berättat det. Skitsamma. Här är vi. Ja, här är vi. I ett industriområde som knappt går att hitta till. Ja, nej. Det är bra på ett sätt kanske. Mm. Socialdemokrati. Du sa att du var den sista sossen. Vad är socialdemokrati för dig? Nej! För det första var ju faktiskt... jag tar mitt andetag, mitt tänkarandetag. Kolla, jag gör så här, jag bara... Ja. Och så ska jag lägga ut ordet, du bara... Nej! Och stoppa mig mitt i. Men vilken form av maktspråk är det då? 1-1, ja. Säger vi. Jag ringde upp dig och frågade om vi skulle diskutera... Och det här språket, när du gör så här, ja, är det tänkspråk? Ja, ja, jag ringde upp för att... du markerar nu att tänka. För att fråga... Ja, precis, du tar ett annat tag. Ja, vad gör du? Jag ringde upp dig för att fråga om vi kunde diskutera hur man kunde förstöra det socialdemokratiska partiet. Mm. Du ringer en sosse, ja, och så ringer du mig och ber om råd om hur du ska förstöra mitt parti. Alltså, det är ingen dum frågeställning, det är det inte. Och du tyckte inte att det är något värt att prata om, för du var inne på då att du vill inte förstöra partiet. Nej, det är alldeles korrekt. Det är samma sak när jag sa, lägg ner Örebropartiet. Du bara, nej, tänk inte alls lägg ner Örebropartiet. Ja, å andra sidan, för jag uppfattar ju det lite som en, som du var inne på kanske, den sista sossen. Mm. Och i min lilla värld så tänker jag att så här, det här jävla partiet behöver typ gå under för att du ska kunna ha någon form av socialdemokrati värdnamnet. Mm. Att partiet är ett hinder, partiet är en jävla slämpropp som bara lägger sig på allt som skulle kunna vara bra typ. Så då blir diskussionen någonstans där. Varför håller du inte med om det? Typ. Det är väl det som är själva temat för idag, tänker jag. Man kan ha rätt och fel samtidigt. Mm. Och det är absolut så att partiet i mångt och mycket har agerat slämpropp för det politiska, inte bara budskapet utan framförallt innehållet. Mm. Det har blivit en grogrund av politiska broilers som inte är där för att genomföra en politisk vision, utan som är där för att de snarare tänker på sig själva. Mm. Både i första, andra och tredje rummet. Det har blivit en fabrik för att utbilda politiker som har liksom varit politiker ifrån dem att de var tonåringar till att de har blivit vuxna och som sen inte har möjligheten att... Det påstås ju rätt nästan till ironiskt att man har ett högt tak i partiet. Och det kan det säkerligen finnas höga tak i fina salar där partier befinner sig, men att det skulle finnas ett utrymme att sticka ut eller säga ifrån eller snarare emot, det skulle jag säga, det är helt enkelt inte så. Mm. Och anledningen till varför man har lyckats hålla det så, vad ska man säga, fritt från både ideologiskt motstånd som säger att glöm inte bort varifrån vi kommer, våra rötter, våran liksom grundläggande ideologi. Det är ju för att
när man då sticker upp och någon, då riskerar du att bli av med det du har. Och de som funnits där i precis hela sitt liv, de har ingenting annat än just partiet och de partiuppdrag som finns. Om det tas ifrån dem så finns där ingenting mer. Och är det någonting som man också fått se i dagspolitiken, det är att om du gör lite fel så finns det ett svart hål du kan ramla ner i, varifrån du aldrig någonsin mer kan klättra upp. Så det är en ganska tydlig, vad ska man säga, strafftrappa på de som inte följer. Det är inte ens en piska, för man behöver inte piskas, för det är så uppenbart att din lön tas ifrån dig. Du kommer få flytta hemifrån äntligen. Men vad, om vi börjar i den här änden, vad är, nu ska jag ställa frågan färdigt och jag ska låta dig svara på den också. Vad är socialdemokrati enligt dig? Jag tror inte man först och främst behöver säga vad innebär det för mig, för det finns inte liksom tusen olika socialdemokratier, utan vi är ett arbetarparti. Alltså ett intresseparti för arbetarna, det vanliga, hedliga folket. De som oftast duschar efter jobbet snarare än före. Då, vad, rent konkret, alltså... Det finns intressen att ta tillvara. Det finns en stor grupp av vanliga människor som jobbar och sliter och bär upp samhället. De som på riktigt skapar samhället varje dag genom att kriga och slita. Och det blir ganska sällan speciellt mycket över. Under skatter dignar de ner. Men den dingningen har under lång tid varit ganska enkel att bära på grund av att du får en trygghet genom skatten som du får genom samhället som ser till att du hamnade i samma sjukhussal som direktörens ungar. Dina barn hamnade i samma skola som direktörens ungar. Alltså den grundläggande välfärden, där var man hyfsat jämlik. Och när det gick åt pipsvängen så fanns det ett socialt skyddsnät som tog emot dig. Och du kunde känna att det fanns en stolthet i att vara en del av det här. Mm. Det vill säga, vi bygger en vi-känsla, inte bara inom din egen klass, utan i sin helhet. Det vill säga att samhällsbyggnationen gör vi tillsammans med medelklassen, men också med överklassen. Socialdemokratin var den egentliga tredje ledets politik. Det vill säga, som inte bara var en revolutionär vänstergruppering, utan som såg utanför sin egen klass och även bjöd in andra för att vi skulle bygga någonting som faktiskt var en folkrörelse. Folket, alltså inte bara inte enbart intressegruppen arbetare, utan där även de som hade mycket pengar tjänade på att ha ett starkt samhälle. Och vi var det mest framgångsrika någonsin. Det finns inget annat som har varit så framgångsrikt i världen som svensk socialdemokrati. Mm. Det är socialdemokrati. Så... En klassrörelse för arbetarklassen i kanske i första hand, men primärt men sen genom klassamarbete. Exakt, ja. Så skapar vi det jämlikaste av samhällen. Mm. Också i flera perspektiv, både utifrån när man ser till kön, men också när det kommer till klasser. Alltså det var bra på riktigt, och det har socialdemokratin, så som den är, byggt upp och skapat. Och också nu aktivt driver ner. Mm, precis, för det... Hur mår socialdemokratin idag enligt dig? Ja, just nu så krigar socialdemokratin för att överleva. För att det finns inte så attans många kvar i partiet. Alltså, man måste se att det finns en skillnad mellan socialdemokrati och partiet. Mm. Jag är inte lojal partiet. Jag är lojal socialdemokratin. Och det är klart att utifrån mitt eget sätt att definiera, det är ganska... enkelt att utifrån sig själv sätta sig själv på någon form av piedestal och säga att det är jag som har rätt. Men det har jag. Om du går tillbaka och tittar på vad är just socialdemokrati, se till hur vi har agerat och hur vi har skapat samhället, så ser vi att här är facit. Det går att gå tillbaka i historien och se vad som har funkat och hur vi har agerat. Och sen ser vi till vilken form av politik driver vi nu, eller har drivit de sista kanske... åtminstone de sista 10 åren, 8 åren kaos. Så det har inte varit socialdemokrati. Och det är enkelt att sätta fingret på. Och när mina partivänner då säger att vem är du att uttala dig om vad är socialdemokrati? Då säger jag, det jag gör är att jag återger vad historien har gett oss. Om du har en annan historiebeskrivning, om du kan på något sätt hitta att de senaste 10 åren, det som du har varit med och driftat, du som nu har varit riksdagsman eller du har haft en maktposition,
om du på något sätt kan påvisa att det har någonting med historien att göra, ge till mig. Mm. Såklart har de inte det. Så socialdemokratin mår inte så bra idag? Socialdemokratin mår... Som politiskt koncept, men partiet mår... Ja, det har ju fått ett uppsving i åtminstone i opinionen. Mm. Men det är ju inte för att partiet är bra, utan det är för att de andra partierna är så fruktansvärt dåliga. Här håller jag ju med. Alltså att det är en skillnad... Då måste jag uttrycka på ett annat sätt, så att vi på något sätt... Så att vi hamnar in i... Ja, precis. Du måste ta avstånd. Men att, då är vi överens om att det är en skillnad på socialdemokrati och S som parti. Absolut. Liksom. Absolut. Och det har inte alltid varit den skillnaden, utan under viss tid så var ju det här samma sak. Så. Ja, och inte bara det, utan vi hade ju alla rörelseförknippade organisationer som man kunde med sån stolthet prata om. Ta ABF, man bara, alltså, arbetarnas bildningsförbund. Det är någonting så fint så jag ryser. Mm. Och sen så nu, bara, vad är ABF? Mm. Nej, men det är de som har infiltrerat de kriminella nätverken ute i förorten. Man bara, vad hände? Ja, en bidragsorganisation som har tappat... Ja, jag ska inte såga sönder allt, men... I bästa fall är de infiltrerade, i värsta fall så är det ju en medveten allians, liksom, att det är så jävla illa. Och det är också så här, men verkligen så här, ABF, du vet, i början av seklet, då så här, gruvarbetare lärde sig läsa. Det är så fint, det är så stort. Det är en sån historia. Det fanns en folkbildningstradition. Det går inte att få det bättre. Eller det är otroligt coolt. Och idag, aj för fan. Mm. Nej, men bara det är allting med folk framför. Mm. Så där, folkparker. Ja. Men alltså man bara, folkpark! Ja. Alltså, nu är ju folkets kebab folkligare än vad folkets hus är. Liksom. Ja. För er som inte vet så är det en hyfsat schysst kebabrestaurang på Söder. Det finns väl typ inga bra kebabrestauranger i Stockholm? Känns som att, det finns jättemånga. Alltså, bra, alltså, problemet med er del av Sverige är att ni vet inte vad kebab är för någonting. Så ni säger, ni kan så stoppa i vad som helst. De bara, ej kebab. Nej, det är inte kebab. Kebab är nötkött. Ni bara, nej, men man kan lägga i vad som helst. Säga kebab. Bara, nej, ni har fel. Och sen det med vitsås på kebaben. Att man ska ha vitsås. Ja. Rödsås? Nej, det är ingenting. Man blandar ju. Ja, men det har ju du köpt på Sibylla. Nej. Du har ingen kebabkultur. Jag skulle nog hävda att, ja... Det här är fan frågan. När det kommer till vad som är bra och dålig kebab. Vi borde göra seriös forskning på det. Jag är riktigt bra på kebab. Jag tror att Närke är top of the line jämfört med Stockholm. Jag hade inte kebaben funnits så hade jag nästan varit vegetarian. Jag älskar kebab. Ja. Kebab förstör mitt vegetarian-längtan. Det var så jag fuckade upp. Jag var ju vegetarian, jag var med Ung Vänster för länge sedan. Och sen var jag full och sen var jag sugen på kebab och så var det... Men alltså, när det gäller då är vi överens om att det är två helt olika saker, att så här, socialdemokratin det är en sak, partiet är en annan. Vad är det man har gjort? När skulle du säga att det glider iväg då? När skulle du säga att det här, när börjar förfallet så att säga? Och vad är det som händer? Jag har ju en tendens att romantisera Göran Persson, för jag tycker Göran Persson det är min favoritpolitiker. Ja. Alltså, jag gillar verkligen Göran Persson. Göran Persson är bra. Så jag vill ju säga att tappet efter Göran så gick det sönder. Men ska man vara riktigt, riktigt ärlig, vilket man ibland tvingas vara, så går vi tillbaka ganska långt. Alltså det har varit ett, jag ska inte säga förfall, men det har tagits beslut under ganska lång tid som har gått ut över tanken om vad representation är för någonting. Att vi redan, jag skulle säga, alltså när Mona Sahlins tid som partiledare, med all respekt för att jag uppskattar Mona som individ. Jag gillar Mona, det är en vän till mig. Men rent ideologiskt så är vi kanske nästintill varandras motpoler. Det är så tes, antites, utan syntes del. Och där, när vi gick ifrån... Jag skulle säga där började ramla ifrån alltså representationen av arbetarklassen. Utan när man började prata hånfullt om den sån där vita gubben med keps. Att man, så här, när är vi 90-tal nu? Eller? Ja, nu är det 90-tal. Mm. Men och sen som sagt, ja det är 90-tal. Det är relativt sent förvisso. Och då börjar man även i... sitt sätt att tala, nedvärderande om liksom den här gubben med keps. Det var så här, de ville vi inte ha längre, utan nu var det något annat. Och det andra, det var ju att vi gick bort ifrån kollektivet och till individualismen, alltså, som skulle hyllas. Liksom, vi gjorde det på valaffischer, vi gjorde det lite överallt liksom, för att vi skulle liksom, få människorna som jagar individualist, du måste kunna, och så vidare. Där började vi tappa, och när vi också sökte oss till vilka är de nya väljargrupperna? Mm. Så här,
Och då börjar man leta. Vem är det som är utsatt? Alltså, vem kan vi tycka synd om som vi ska inkludera och så vidare? Ja, då dök vi ganska snabbt in i de HBTQ som inte fanns då på den tiden. Men alltså homosexualitet och utsatta då minoriteter. Internationalismen och den här, det mångkulturella samhället. Och det var ju liksom kanske den första gången när man... inte första... Men när vi ger uttryck för det, att vi har som en ideologisk vision om att vi ska skapa det mångkulturella samhället. Där skulle man väl säga, där tappar man ju taktpinnen. Och det är väl rätt tidigt, det är väl redan 70-tal sossarna började prata om det, fast det kanske inte var... Jag tror man pratar om... Nu, jag ska undvika att prata om saker jag inte har en aning om, så jag ska inte svara på om det var på 70-talet. Nej. Utan jag kom in... relativt tidigt, men det, jag är 90-tals uppväxt i partiet. Så min upplevelse var ju att det var då det började liksom blomstra ut pratet. Och framförallt kanske att det mångkulturella också fick en innebörd. Vad det var man menade med det. Liksom. Men när du gick med i partiet, upplevde du då att då var det fortfarande ett arbetarparti under 90-talet? Eller? Ja, min absoluta upplevelse var ju det. Vi hade ju, när jag och Anders Kallat heter han som fick in mig i partiet. Och när vi arrangerade kurser, då var det ju marxism på schemat och det var självförsvar på schemat. Och vi var stolta över att tillhöra en revolutionär rörelse, vilket arbetarrörelsen faktiskt är. Och vi, även om vi kanske var en ganska extrem vänster inom partiet då, så måste jag väl ändå säga att jag... Ja, men det ska jag säga. Det var vilket distrikt var det? Vi tillhörde ju Stockholm förstås. Okay. Men och vi var ju en lite av en utbrytargrupp, men vi syntes kan man säga. Vi gav eko i med den vänster som vi hade. Men när jag tänker arbetarpartiet, för att man pluggar Marx behöver ju inte vara, alltså jag tänker hur var liksom medlemskompositionen i partiet när du gick med, alltså i partiet. SSU har ju alltid varit... Nej, men SSU skiter jag. Alltså ungdomsförbund generellt, lägg ner dem bara. Det är en dålig grogrund. Det är liksom maktbroilers utbildning, ingenting att hålla på med. Men jag skulle säga att det var klart arbetarrepresentation. Mm. Jag skulle säga att på de partimöten som, och det var många, så var det ju arbetare. Och sen så var det ju förstås den här ombudsmannakåren som vi också måste göra någonting åt. Vi kan alltså ha en massa betalda människor för att vara ett parti. Det är inte en bra lösning. Nej. När man skeppar runt betalda människor istället för att liksom vara den folkrörelse man ska vara är dåligt. Men absolut, det var en arbetarrörelse. Men du var väl inne på att du nästan romantiserar Göran Pers. Vad är det som är så bra med honom då? Det är ett oomkullrunkligt faktum att Göran har en klass och gör en klassanalys. Mm. Han har en klassbakgrund, han gör en klassanalys och han gör en skarpt och rakt. Han är i de flesta resonemang så utgår han ifrån just klass. Mm. Han är en tydligt fokus på att han också representerar arbetarklassen, men såklart att han jobbar för helheten. Mm. Annars går det inte att få ett stort parti som också kan styra ett litet land. Göran Persson var också tydlig. Mm. Det var den sista chefen vi hade. Göran pekade med hela handen och det är precis vad ett land behöver. Man behöver en stark ledare. Alla som säger någonting annat, de vet inte vad de pratar om. Att vara en stark ledare betyder inte att man är en fascistisk ledare, utan det är att man är just en bra och tydlig ledare, och det var Göran Persson. Och jag saknar honom, alltså, snälla Göran, kom tillbaka, ta tillbaka partiet och så, liksom, så kör vi igen, men kanske är svårt. Tror du ens att det, alltså ponera att han skulle sitta där på sitt gods och tröttna och sen bara komma fram till att idag ska jag gå tillbaka till partiet, alltså vad fan skulle hända? Kommer du ihåg när Dr. Albans låt, den här Sing Hallelujah? Nej. Nej, det gör det inte. Ja. Sing Hallelujah, du vet. Jag ska dra den sen efter programmet. Okay. Den skulle jag spela på jättehög volym då. Och så skulle skulle det göra så stor skillnad? Alltså... Det klart skulle göra stor skillnad om Göran Persson kom tillbaka. Vi skulle rädda landet. Hur då? Alltså, alla de här kadrarna, alla de här politikerna, det är väl inte som att det är någon mörk magi som håller dem fast och sen bara liksom... Nej, men så här, Göran kommer tillbaka. Mm. Och han bara, Jan Emanuel.
kom till mig. Så jag säger, har du lust att göra någonting åt de här kadrerna i partiet? Mm. Jag bara, ja men jag fixar. Mm. Avskedar du alla då som har gjort ett dåligt arbete? Och jag bara, ja men inga problem. Jag går dit, 68, bara, sorry, bara go home. Ta in bra folk, gör om organisationen och så kör vi bara. Klart. Men tror du, men är han, känner du, alltså känner ni varandra eller hur? Jag skulle säga, om du frågar mig, jag skulle säga bara, ja Göran. Han skulle inte. Skulle du fråga Göran skulle man säga så här, att ja, jag känner till Ödemann, vi har träffats ganska ofta, men vi är ytligt bekanta skulle han säga. Men du är övertygad om att om han skulle bli aktiv idag, då skulle han vilja göra sig av med de här kadrerna då som, för jag menar, även... Det är det som är så bra med människan. Jag gör ju min definition av verklighet. Och jag skulle säga, ja, det skulle Göran göra. Här, ja. Han skulle inte hålla med. Han vill inte kännas vid där överhuvudtaget. Jo. För att det låter ju ganska, alltså, det låter ju ganska naivt, typ. Och jag menar, så här... Kallar du, alltså min rätt att definiera verkligheten, kallar du den naiv? Ja, otroligt. Du kränker mig nu som individ och som kvinna. Speciellt om du tror att det skulle bli... För det här förfallet, det började väl långt innan Göran nu, också? Nu slängde jag ut med en jätterolig grej när jag sa att mig som kvinna, men du bara, jag skiter ju tag. Jag fångar inte upp den här jätteroliga bollen. Men, håll den tanken. Ja. Så vi kan återkomma till det här. Håll. För någonstans, alltså... Han är ju också en del av det här. Jag kan också instämma i att om du jämför Göran Persson med de här jäkla soporna vi har idag. Alltså, det är ju det är en väldigt stor skillnad. Vem ska du jämföra med Engels? Vem ska du, liksom, hur långt ska du gå tillbaka och jämföra? Säg någon som var bättre. Elander. Ja, men ja. Elander är... Det är liksom, någon typ av... Och det är också kanske så här, men även då, kontra då, faktiskt att ställa upp den typen av... Mm. Men det jag söker någonstans här är ju att... Alltså även Göran Persson drev ju igenom en jäkla nedskärningspolitik som slog mot arbetare. Det där är en kontrafaktisk historiebeskrivning som jag inte ställer upp på, kan du säga. Du kan dricka din jävla whisky där och sitta där på dina höga stolar. Jag är från Örebropartiet, jag kan hitta på så jävla bra saker. Men, hur ser din historia ut i ditt parti egentligen? Men har inte... Ja. Jag vet inte det. Du har ingen Elander alls. Men har jag fel eller vadå? De körde ju också en politik som slog mot arbetarklass. Det är klart att när Göran, och om man nu ska sluta, vi går tillbaka nu, seriöst. Ja. Det Göran gjorde under en ekonomisk period som var utan historiskt like i modern tid. Alltså vi hamnade i den djupaste ekonomiska kris som Sverige blev utsatt för. Mm. Den karn vände på kalasen. Absolut. Mm. Och tro att man skulle kunna göra en sån ekonomisk vändning utan att det går ut över dem som faktiskt har byggt upp det här. Det är därifrån den stora skattebasen kommer. De som tror att man bara kan säga, men vi punktbeskattar de rika, sen är det klart. Piss i Nilen. Utan den stora pengen kommer ifrån den stora breda arbetarklassen. Det är klart att de fick lida pin. Mm. Men det var också någonting man behövde göra över en hyfsat begränsad period för att det skulle bli bättre sen. För att deras ungar i sin tur skulle få någon form av trygghet. Och det lyckades vara med. Han gjorde det på ett sätt som ingen annan har gjort. Och det är klart att även solen har fläckar. Det är klart att han tog beslut som i den... historiska situationen, alltså under den tiden som kanske var kloka just då, i nutid kan gå tillbaka och tycka att det där var väl inte helt genomtänkt. Så tycker jag på det här med migrationspolitiken också, att visst, Reinfeldt kukar ur ganska duktigt, men det är ju inte som att öppna gränser. Begreppsmässigt tycker jag att det är lite märkligt med kuka ur. Jag förstår inte vad det betyder, men jag tar det igen här då, så att du förstår vad jag menar. Du tar bort ditt kön från någonting. Ja, kuken ur. Nej, spårar ur. Ja. Ja. Bättre, nu förstår jag. Kom igen, vad fan det är. Men att så här, öppna gränser, märker det var ju... Att det här är också ett maktspråk, att jag så här anmärker på, liksom så här, märker ord och sånt där. Ja, det är lite coolt ändå, så här, lite så här, känner spela intellektuell liksom. Istället för att svara på frågan. Ja. Men alltså, öppna gränser och allt det där, det var ju också en del av Göran Persson-paketet. Fuck you. Nej, Göran Persson har aldrig någonsin spelat på öppna gränser. Nej. Så som jag aldrig. Men det var väl inte direkt som att gränserna öppnades direkt när Reinfeldt kom? Nej, men det var inte heller så som att Göran Persson hade en politik som gick ut på att ha öppna gränser. Nej. Alltså han hade den klassiska, han hade det Ingvar Carlssonska arvet. Mm-hmm. Alltså han hade ju arvet ifrån Lucia-avtal. Mm. Den eran är Persson fostrad. Mm. Det var han snarare varnade för det som skulle kunna komma om man hade just öppna gränser. Gjorde Göran Persson det? Jajamensan. Ah, okay. Mm.
Social, vi vill inte ha någon social turism. Nej. Och efter det, det uttalat vi kan äta upp i åratal efter. Ja, just det. Vad är det man... Snacka aldrig någonsin mer skit om Göran Persson. Men vad... Bro, ja. Göran Persson. Så vad är din analys till varför man hamnade här? Vad var det liksom... Det kanske är svårt att dra bara på en minut så i och för sig, men... Jag tror att det är rädsla. Självbilden är ju ett... egentligen 50% parti. Mm. Det är självbild. Många säger, nej men ni självbilden är 40, men jag skulle säga självbilden är 50. Fortfarande? Ja, i alla fall hos de styrande skulle jag säga. Där är man fortfarande. Jag tror att några av den nya generationen som liksom har vant sig vid att kanske vara liksom 35-40. Mm. Men de som fortfarande sitter vid makten så att säga, upplever sig vara ungefär där. När rädslan kom, man såg att det tangerade, eller det åtminstone riskade att bli en europeisering, alltså en Europa, det gick åt Europas håll, där luften gick ur de socialdemokratiska partierna ordentligt. Alltså jämför vi storleksmässigt hur de olika partierna i Europa ser ut, de socialdemokratiska partierna, så är de pluttesmå. Mm. Och vi var ju livrädda att vi skulle gå... Förutom i Danmark. Ja. Men det, varför de blev stora och starka igen, det tror jag vi är ganska övertygade. Mm. Det där vi är överens om varför de blev starka. Mm. Och när den här rädslan kom, att man såg, tänk om vi skulle falla ihop och luften går ur och vi blir så här 20% parti. Vi måste finna nya väljargrupper. Vi måste bli moderna. Mm. Och det är det här... Jag skulle säga att socialdemokratin har alltid haft historiskt en stort... inflytande av konservativt tänkande. Vi har legat, kulturellt har vi varit konservativa. Ekonomiskt så har vi varit vänster, socialdemokratiska. Men det är någonting som man blundar för i nutid. Man ser inte det. Alltså den konservativa vänster som har varit lite av en grund för den klassiska socialdemokratin. Utan här såg vi då istället de delar av liberala inslag som socialdemokratin också har varit. Det vill säga... individens frihet i det starka samhället. Mm. Det vill säga att myndigheter och samhället ska liksom inte gå in och bråka för mycket om det. Du måste kunna få ha din individuella frihet. Det var då man började prata om individualism istället för att vi bara ser oss som ett, det som vi pratade om tidigare. Men då fokuserade man på just den liberala delen, glömde bort den konservativa delen och man glömde också bort den ekonomiska delen som är liksom det viktigaste. Mm. Alltså det som är socialdemokrati, som skapar det starka samhället. Och så gick man in och blev den här individualistiska rörelsen istället. Och så, som en jävla dålig kopia av ett folkparti. Ett folkparti som de krigar för att bli sossar. Och vi hade en period där vi fortfarande till viss del är. Där alla partier egentligen vill bli sossar. De härmar sossarna så som de vill vara. Men de enda som inte vågar vara sossar längre är sossarna själva som springer åt något annat håll. Det är en tragisk dödsvass. Är det så de facto politiskt? För att det är så retoriskt, PR-mässigt, kan jag hålla med om. Att till exempel Nya Moderaterna som skulle profilera sig som Nya Arbetarpartiet. Mm. Men de var ju inte ett arbetarparti. Alltså jag skulle säga att till viss del så gjorde de... De gjorde det bra på många sätt. För att de lyfte fram några ganska grundläggande delar. Skatter, eller? Ja, skatter är ju en sak. Ja. Och där har ju... Alltså när vi ska... Vi har ju haft perioder när man har faktiskt behövt sätta liksom armbindlar på våra politiker för att förstå från vilket håll de är. För att liksom, vi tittar på så här, försvarsbudgeten, vad skiljer? Alltså fyra handgranater och en AK-4. Liksom. Och tittar man även på den ekonomiska politiken, om man ser på skattesatserna, så har det varit tvärtom. Sossarna har gått in och gjort grejer som inte Moderaterna vågar ens en gång. För att det är sån, som du har satt man i löf och... Exakt. Det var ju liksom en ondskans koll. Nej, så man säga. Men det var ingen bra kombination. Kan man säga. Det var verkligen att det var som om någon bara sköt in en trojansk häst i partiet liksom, där vi matade kanonerna med våra egna medlemmar och sköt in de egna leden som handgranater. Det var mycket tragiskt. Men för att vi ska kunna hitta tillbaka för att arbetarpartiet ska kunna bli ett arbetarparti igen, så måste man både våga se det konservativa i partiet för att se just när det kommer till kultur, då kulturen så att säga. Där är vi och har varit, nej vi inte nu, men har varit väldigt konservativa. Men att vi nu har gått och blivit något helt annat. Och vi måste också ta tillbaka den
tydliga ekonomiska politiken som vi faktiskt har haft under historien fram till hyfsat nyligen. Om man tittar på vilka som utgör socialdemokratin idag, skulle du hålla med om att merparten är någon form av transferiat, alltså högre skikt inom offentlig sektor? Det är väldigt mycket blåhår, väldigt mycket septum piercingar, väldigt mycket. Det är kanske inte så jävla mycket arbetare längre. Det är inte direkt att kadrerna är i hamnen, i gruvan, på byggarbetsplatsen. Nej, men det är där vi har tappat. Nej. Det är där partiet har ju gått ifrån socialdemokratin. Ja. Och om partiet går ifrån socialdemokratin, blir det en annan klasspolitik. Såklart att det är inte så att arbetare eller de som jobbar på dagarna, eller på sig, som gör riktiga arbeten, som inte bara är någon kommunikatör eller sådär. Ja, jag pratade just illa om kommunikatören, helt onödig, men skitsamma. Mm. Så det är klart att arbetarna går därifrån. Och man ser att de där, om jag röstar på dem, då blir det inte bättre för mig. Det blir bättre för några andra. Liksom. Mm. Så det funkar under en period. De som är så här, men antingen så är det ju de som är hästväljare av tradition, där historien säger att hela ens generationer bakåt har varit sossar och de skulle rösta på Socialdemokraterna även om det var en häst som var partiledare. Skulle du rösta på sossarna idag? Gör du det? Som tur är så har vi den här möjligheten att inte berätta att inte vad man svara. Ja. Och den utnyttjar jag till fullo då. Du är inte en hästväljare, vi vet inte. Nej, jag är inte en hästväljare, det är jag inte. Nej. Jag är en socialdemokrat. En socialdemokrat. Mm. Och en socialdemokrat röstar ju efter förstånd, och då betyder det att kommer det någon annan och är mer sosse än vad sossarna är, som agerar på ett sätt som faktiskt ger bättre för den klassen, arbetarklassen, de vanliga arbetarna, så är det väl lite av ens förbannade plikt att agera på det sättet. Men jag ber och agerar för att socialdemokratin ska komma tillbaka. Jag tror, ser man till hur partiet agerar just nu, verbalt, så närmar vi oss. Alltså, vi är mycket bättre nu. Alltså, jag sa det redan tidigare att socialdemokratin behöver opposition. För nu har vi inte ett annat sätt att argumentera. Vi har ju tagit liksom många nya inriktningar. Sen vet vi ju tyvärr att det har vi gjort tidigare också. Vi har sagt kloka saker, men sen när vi har fått makten så har vi gjort precis tvärtom. Och det tycker jag inte är speciellt bra. Och det är inte klassisk socialdemokrati. Nej, men du är fortfarande medlem i partiet. Jajamensan. Men det är oklart om du röstar på det partiet du är medlem i. Det är oklart, säger jag. För du sa att du ville ha en valhemlighet. Du vill inte... Eller hur? Ja. Nej, precis. Ja, men du är medlem i sossarna i alla fall. Jag vill rösta på Socialdemokraterna. Du vill rösta på Socialdemokraterna. Mm. Och vi är inne på att så här, hela jäkla kadern... Jag vill kunna rösta på Socialdemokraterna. Men varför då? Om skiten är, som du är inne på, att den är... Det är nu man inser bara att vi bara sitter och trollar med hjärnet här. Bara så här, det är bara en rolig pås. Typ. Det är så här, badar i pengar, går runt och säger, jag är sosse, bara för det är kul. Typ. Och så... Jag vill rädda tillbaka det socialdemokratiska partiet att bli sossar igen. Okay. Det vill jag, och det är genuint. Och jag är socialdemokrat. Ja. Alltså, jag är en dinosaurie. Jag är den klassiska socialdemokraten. Jag är en konservativ vänster. Men om du är det, varför håller du inte med mig då om att det här jävla partiet behöver ju typ demoleras? Tycker du att de behöver hjälp med det? Du tycker inte att det är något som imploderar ganska gott av sig självt? Vad ska du göra? Ja, men varför är du medlem? Ska du knuffa omkull ett slott som redan har rasat? Vad ska du göra? Hoppa in och så här, trampa på någon som ligger ner? Vad ska du mer kunna göra? Ja, du menar att de löser det själva? De är inte bara att de gör det, liksom, utan de är duktiga på det. Ja, men ett första steg är väl att man inte är medlem och jobbar för partiet, till exempel. Det skulle vara det första om man inte vill... Jag jobbar för socialdemokratin i partiet. Jag är den snälla trojanska hästen som kommer in med historien. Kommer in med det, liksom det som är socialdemokratin och säger vägra släppa taget. Och det är faktiskt ett gäng. Jag märker mer och mer hur fler... Om fler och fler också längtar efter den formen, den klassiska socialdemokratin. Jag har aldrig blivit inbjuden till, alltså jag blev inbjuden att hålla föreläsningar för i stort sett alla andra partier under liksom många år, så var jag ju så band i partiet. Ja, du var väl paria? Ja, liksom. Verkligen. Ja. Mm. Men nu är jag tillbaka. Nu blir jag inbjuden igen till partiföreningar, till SSU, till olika sammanhang. Och det är inte så att jag har förändrat mig. Det är inte så att jag har blivit snällare i min kritik. Nej. Kanske inte tvärtom. Jag har hållit samma linje som jag gjort sedan Dackefejden. Kan det inte vara så här då? Att, för du var inne på att... Vill du säga något mer? Ja. Mm.
Jag tror att det är så här. Det här är ett historiskt förlopp. Tittar man på, om man ska göra en ganska dålig jämförelse, så titta på modet. Mm. Så är det så här, hej, nu var det så här korvstopparbyxor, gubbar går runt med så här supertajta brallor och tycker det är coolt. Och tänker, jag skulle aldrig någonsin falla mig in och sätta på mig så här vida byxor igen. Men så svänger modet och så blir det vida byxor och så blir det tajta byxor. Och så går det tillbaka och så kommer det tillbaka. Så är ju också politiken. Eller mitt parti snarare. Jag läste, ni kommer inte ihåg vem det var som skrev det, men han sa så här att ibland springer partiet iväg, men står jag bara still så kommer det tillbaka igen. Så det är inte första gången i historien som vi har tappat fotfästet ideologiskt, utan vi har gjort det så när det kommer tillbaka. Nu har det varit en lång period, man brukar prata om 7 svåra år bibliskt, och nu kanske vi pratar om kanske 20 svåra år snart. Men det jag tror och jag har förhoppningen om att partiet kommer att hitta tillbaka till grunden och basen. För mig låter det här ganska farligt, för att jag tänker så här att om det finns vettiga röster i det där partiet så agerar man ju mest som ett alibi för att förlänga lidandet. För att någonstans så här, ja men byxor kommer och går, olika moden och så här. Men det är ju fortfarande samma företag som står och säljer det. Alltså det är fortfarande samma agenda. Du har en hel klassrörelse med en helt annan klass än arbetarklassen. Till och med en klassbas som har motstridiga intressen gentemot arbetarklassen. Som har ett intresse av att du ska ha en stor offentlig sektor och ett jävla slöseri. Som du exploaterar ju de facto de produktiva elementen. Inte bara arbetare, även företagare. Exploateras ju för att de här skattefinansierade idiotverksamheterna ska kunna existera. Du har en hel armé av så här, ABF-aktivister, vad fan har vi mer, hyresgästförening. Alla de här sidoorganisationerna som är sossarnas tentakler. Så. Och allt det här är ett självspelande piano. De här finns ju till för att ytterst så finns ju socialdemokratiska partiet till för socialdemokratins politiker. Det är inte som förr, då det fanns liksom den här... Är du med? Ja, och det här, nu söker jag ju något ord som man kan haka upp mig på för att vi ska tycka olika. Okay, men det, du beskriver ju någonting så som det faktiskt är. Ja, men det är det här som är min fiendebild. Det är det här som måste tryckas ut ur partiet. Vi får inte ha ett parti som är till för de som är avlönade för partiet. För att det är äckligt. Det ska inte vara så. Mm. Men om det inte finns en intern opposition som sätter fingret på det, som är där och geggar i det här och säger men så här ligger det till, vi måste tillbaka, ja, då är det ju slut sen. Men, och det här är någonting för stort och för vackert. Till och med när vi pratar om det nu. Ja. Även du fick ju så här ståhud när vi pratade om arbetarnas bildningsförbund och liksom grunden till folkhemmet. Och den finns ju kvar. Mm. Och den måste ju räddas. Alltså för det är för fint. Det är för en vacker historia. Jo, för att liksom, men sättet att rädda det på. Och jag tror att många håller med om det. Alltså väldigt, väldigt många i det här landet vet ju vad... Alltså, undrar ju vad fan tog det vägen. Liksom. Det var socialdemokratin, ja. eller sossarna vägen. Men partiet idag... Tesen jag driver är att det kan inte ske via partiet. Utan partiet måste dö. Du måste bli av med den här skiten för att något nytt ska kunna gro. Just eftersom att de har det här tydliga intresset att de kommer slå ner på det här. Och de vettiga personer som finns då, de kommer ju bara utnyttjas. De kommer ju bara göra ett jävla hästjobb åt den här organisationen som i grunden skiter blanka fan i de här, i det faktiska folkflertalet. För att de har ett materiellt intresse av att inte gynna det faktiska folkflertalet. Mm. Jag tror att det finns ett... Jag vet inte om det finns som begrepp, men vi brukar prata om det i alla fall, en funktionell dumhet. Ja, det finns som begrepp. Och den funktionella dumheten, det är ju att du inte dum intellektuellt, men du säger dumma saker för att du ska kunna passa in i en social grupp eller funka i systemet eller få olika fördelar av systemet. Den funktionella dumheten har kidnappat mitt parti, där man tvingas in i resonemang och påståenden som är så dumma så att en apa förstår att så där är det ju inte. När man till exempel säger att visst är det hemskt att Sverige drivs av en fascistisk regering. Och man säger, men sa du verkligen precis så där? Ja. Du pekar på Moderaterna och säger de är fascister. Mm. Du devalverar orden på ett sätt så vi lika gärna kunde gå tillbaka och ha typ 3 ord. Det är så ugg och det säger ligga och mat. Mm. Det är ungefär för att orden tas ifrån dess verkliga innebörd. Alltså det är en bastard som agerar på. Man gör inte så. Och får vi bara bort den här funktionella dumheten, där vi ger tillbaka begreppen, dess reella innebörd,
så att också ideologin kommer tillbaka och blir, får en reell innebörd. Inte bara att ideologi, ja, men det är de fyra orden och så här värdegrundsprogram som vi springer omkring och slänger ur oss. Utan på riktigt. Jag tror att, att vi kommer tvingas tillbaka till den diskussionen. Jag vill ju vara med och tvinga fram den diskussionen och den tillbaka förändringen. Så att vi får luft igen och blir en arbetarrörelse, en folkrörelse igen. Och jag vägrar tro att det är liksom för sent totalt. Men den här funktionella dumheten måste ju också, det måste finnas ett klassintresse i att upprätthålla den funktionella dumheten. Det måste finnas ett materiellt... Ja, men det är definitivt inte ett klassintresse som företräder arbetaren. Nej, den här funktionella dumheten, ja. det är ju blåhåren med pottlugg och ring och näsring. Och då är ju frågan, är det en funktionell dumhet eller är det bara en medveten strategi? För att grejen... Lurar du mig just nu att ge uttryck för det här med pottlugg och näsring? Det påverkar mig på ett sätt att jag pratar nedlåtande om blåhåriga människor. Ja, du måste sluta vara dåligt inflytande. Så får man inte göra, nej. Det här ligger hos dig. Men den här funktionella dumheten, alltså, är det inte snarare en... Är det inte bara att kallt konstatera att socialdemokratin idag, att det är du och jag som är lite dumma som sitter och nästan pratar om att varför representerar de inte arbetare för? Det är klart som fan de inte ska göra det. De är ju ett klass, precis som Vänsterpartiet, de är ett medvetet klassparti, men för en annan klass. Mm. Och det är det jag menar då, att kasta dem på soptippen, låt dem hantera den skiten och sen de få personer som idag fortfarande hyser någon form av kärlek till det socialdemokratiska projektet, till folkhemmet, till allt det här som är väldigt, väldigt fint, ja, och bra. Du pratar inte i något egen intresse som vill ha alla de här arbetarklassväljarna till IBO-partiet. Jo, det är klart som fan gör. Ja, precis. Ja. Men jag skulle vilja säga så här. Mm. Kasta ditt parti, kom till socialdemokratin så bygger vi upp det igen. Vi gör om det tillsammans. Du är ju sosse. Du är ingenting annat än en jävla sosse. Ja, och vad skulle hända då? Alltså, ponera att massa personer går in i den här partiapparaten. Mm. Man kommer bara jobba ut sig för den här jävla partieliten som skiter bland för fan. Trotski! Och så bara springer vi in och hoppar in och bara tar över. Nej, men ja, det var du som föreslog att man skulle gå in i sossarna. Jag tycker det är så här, bara, jag tycker det säger sig självt att jag tycker det är så konstigt att för det är inte få grepp om så här, att jag håller med dig i grunden så här, men socialdemokratin, det var skitbra. Men och det är det jag inte fattar på. Nej, jag håller med dig också. Det är det här som är så hemskt. Jag sitter och håller med även när du gör dina ganska elaka beskrivningar av mitt eget parti. Ja. Så sätter du ju tummen på. Du gör det med ganska hårda ord, men alltså, du säger, det är ju som du säger. Ja. Men det är ju, det måste göras någonting åt. Men du kritiserar ju hästväljare, eller hur? Du tycker väl att hästväljare gör fel? Och hästväljare, vi ska förklara det, för du har ju sagt det i många poddar och intervjuer, så jag vet ju vad det är. Mm. Men det är alltså att man röstar på partiet även om partiledaren är en häst. Mm. För att, det betyder ju att även om partiet slutar vara det man egentligen vill att partiet ska vara, oavsett vad det blev, så röstar man på det ändå. Av historiska skäl, för att mamma har gjort det. Och så hoppas man att det någon gång... Ja, men, det finns ingenting som är bättre i alla fall. Och det är det som är problemet. Och det måste vi också komma fram till. Alltså anledningen till varför folk röstar, det är ju för att sagt att så här, vad är Moderaterna nu? Ja. Man bara, ja men uff, kom igen, sluta, nu kammar dig liksom. Det är så mycket hjälplösa människor. Men det här är ju också uttryck för hästdoktrinen när du säger att man ska vara med i det här partiet, fast det är något helt annat än... Förändra det. Vi måste in och förändra det. Jag säger inte att du typiskt måste rösta på det. Jag säger bara att vi måste få dra tillbaka partiet till socialdemokratin. Mm. Istället för att man bygger någon nya partier. Nej, precis. Vi ska bygga in oss i historien. Våra namn ska komma upp när det är så här. Här vänder socialdemokratin tillbaka till att bli sossar igen. Och där ska det stå så här. Något namn som jag känner igen. Av alla partier... Överdimensionerad självbild, ja visst, men man måste ändå försöka. Man måste göra så gott man kan. Av alla partier i Europa så måste ju sossarna vara de svåraste att kuppa. Ja, fast här kan man göra det helt öppet. Vi kan gå in och säga... Du tror det alltså, ja, men när vi går in, när jag blir inbjuden till partiföreningar, det är inte så att de så här undrar vad han ska säga, om han kommer vara kritisk eller inte. Alltså, jag har ju sagt de här sakerna 4 miljarder gånger. Det är inte direkt kuppartat när jag går in och säger att det här är min agenda. Men du är kontrollerad opposition. Det är så det blir. Du har Suhonen på ena sidan och sen har vi Jan Emanuel på andra. Ja, men Suhonen, folk kommer snart genomskåda Suhonen-människorna. Han är ju verkligen en av de nya klassen som verkligen spelar för sin egen... Han är ju pottluggen. Han skulle ha haft blått hår om han bara hade vågat. Liksom. Och näsring.
Men han skulle hålla med dig. Han skulle också säga att... Så här... han är en del av ondskan, ska det är så löjligt ord. Ja. Men han är ju verkligen en del av det som har sabbat partiet. Ja, men, och till Surnas försvar, jag håller ju inte med så, men han är ju... Han har skägg, det är väl det positiva med honom. Ja. Men han kör ju hela tiden den här tråpen om att sossarna måste börja prata klass, sossarna måste bli det gamla, du vet det här. Och så frågar man, ja men invandringspolitiken då, vad har du att säga där? Surnas säger så här, han säger så här. Jag vill fortsätta ha lön. Jag vill fortsätta att vara en parasit på partiet. Jag vet vad jag ska säga för att fortsätta få ha lön. Får jag lite mer makt, lite högre lön, fortsätt parasitera på partiet, då blir det bra. Han är en ekande låda. Jo, av egen intresse. Okej. Men du är inte, du har inte det. Jag har inte en ekande låda av egen intresse, för jag tar inte en krona från partiet. Jag är inte beroende av någonting ifrån partiet. Jag kan vara en reell opposition. Jag kan säga precis vad jag tycker och jag kan agera ut efter det, för ingen kan sätta press på mig. Mm. Varje gång någon hotar, men säger du så där, då tänker vi, då kastar vi ut ur partiet. Nej, det kommer ni inte göra. Men de, alltså om man tittar på hur sossarna agerar till exempel i LO, de utesluter ju folk som är aktiva i Sverigedemokraterna, du vet, om du säger att ja, men invandring är ett problem, då blir det ju stämplat som rasist. Man har ju den interna processen ju. Det här måste vi ändå säga att här har det ju förändrats. Från att, har det verkligen? Ja, det har det. För att de sakerna som jag sa för 15 år sedan, det blev ju ett attans liv. Mm. De sakerna säger ju partiledningen nu. Alltså den kritiken som jag framförde just för 15 år sedan, nu kommer ju Ygis och Magdalena och hela etablissemanget, de säger vad som upprepar ju de sakerna som jag och några stycken till sa. Men vad gör de? Alltså om du tittar på hur sossarna agerar i alla kommuner, det är ju... Det är en annan femma. Där hade det fanns under... inte var det sen nu utan var det sen innan. Så då... sa man ju inför valet att nu ska vi ta tag i det här. Nu ska vi driva på en restriktiv migrationspolitik och vi går tillbaka till den klassiska socialdemokratiska migrationspolitiken. Mm. Och sen så kom man till makten och så blåste man skiten ur väljarna. Det var smärtsamt. Då var det inte kul att stå upp och säga jag är sosse. Det var då man fick vara väldigt noga med att säga jag representerar socialdemokratin. Men var de här människorna, de här lögnhalsarna gjorde, hur de slaktade partiet, det är inte jag. Nej. Må historien döma dem. Ja, ja precis. Partiet borde ju dö. Nu är det så där drastiskt igen. Men du var inne på att du inte... Det var en väldigt klok man, ett föredöme, som skrev en bok som hette Historien kommer att frikänna mig. Och där känner jag mig i alla fall trygg. Vem var det? Det säger inget, nej. Mm. Du var inne på det här med att du inte tjänar pengar på socialdemokratin. Korrekt. Om vi ska glida över i det var jävligt snygg. Jag hör inte alls vad det här kommer komma. Nej, precis, nej. I bolagen så. Mm. För att... vad ska vi börja? Du driver många bolag inom liksom välfärdssektorn, eller hur? Mm. Här ska också säga att jag är inte så här full koll på det här. Ofta när man säger... det är väl som med mig också, att att du kanske är en polariserande person på så sätt att om man säger så här, jag ska snacka med honom Manuel på fredag, då är det många som är så här, fan han är asskön så här. Och sen är det alltid någon som är, fan han nu tjänar pengar på typ, han nu tjänar pengar på migrationspolitiken, han tjänar pengar på invandringen så här. Kan man inte säga att du har tjänat pengar dels på socialdemokratin men också på invandringen? Eller är det ett felaktigt påstående? Nej, alltså, du skulle kunna påstå en väldigt massa saker. För jag har ju haft, vad ska man säga, det var någon som skrev en gång att den kakburken är inte uppfunnen som Jan Emanuel inte haft sina fingrar i. Och det ligger väl någonting i det. Jag har ändå drivit lite drygt 100 bolag med olika inriktningar. Så visst, jag har... Det är så många alltså? Ja, lite drygt 100 bolag. Sen ska man ju veta, det låter flashigare än vad det är. För många av dem har ju bara ägt något hus eller något litet. Ja. Och sen var det döttrar till andra bolag. Men det låter flash att säga över 100 bolag. Men i påståendet... När man säger så här, men du har ju tjänat pengar... Det vanligaste är den här. Mm. Men du har ju drivit flyktingförläggningar. Det är det du har blivit rik på. Ja, då brukar jag försöka vara pedagogisk istället för att döma ut folk och säga att du är en apa. Så brukar jag säga så här att, jo det här med, vet du vad en tidsaxel är? Och då brukar de flesta säga, ungefär faktiskt.
Då brukar jag säga så här, men då brukar jag säga att år 2010 kommer före år 2015, är du med på det? Mm. Och det brukar de flesta säga, ja men fan det låter logiskt på något sätt, okej? Okay? 2010, då sålde jag mina vårdbolag. Mm. Vårdbolag då som har jobbat med missbrukare, primärt, unga missbrukare, våldsverkare, alltså det man kallar för klassiska ligister, även mycket inom neuropsykiatrin. Vad hette det? Var det egen kraft eller vad... Nej, det är mycket roligare än så. Svensk samhällsutveckling. Titta gärna på initialerna där. Mm. SSUAB. Hur kul. Ja, hur som helst, så det är bolaget säljer i alla fall. Och där, det är egentligen, jag tror att det är kanske 8 dotterbolag. Mm. En av dem då var av egen kraft. Och där, det var det gjort där. Vi har tagit fram en behandlingsmodell. Alltså en utveckling av kognitiv beteendeterapi där man jobbar med någonting vi kallar för realiserad teckenekonomi. Vi har tagit in olika former av behandlingsmodeller som vi har tagit från andra länder. Då har evidensen tagits fram i låsta miljöer. Och det är ju ganska enkelt att ta fram en evidens och visa på att saker och ting funkar hos människor som inte får gå ut. De incitamentdrivna behandlingsmodellerna tar vi till Sverige. Men låter dem testa av dem i öppna miljöer, det vill säga där du kan rymma, du kan dra. Och vi gör olika former av lärlingsutbildningar. Mm. Och där vi då får in, och nu förenklar jag förstås, när du då kommer in, vi får en peng från kommunen. Så hej, här får du en peng för att ta hand om den här ligisten. Vad vill jag få den här ligisten att förstå? Jo, att pengar, det är en symbol för arbete. Mm. Ingenting annat. Pengar, bidrag, skit, finns inte här. Ska du ha någonting så måste du gå och jobba, du måste utbilda dig och du ska göra de här olika sakerna. Mm. Sen tog vi de pengarna och gav tillbaka till den placerade. Genom att han då skulle kunna få ta sitt eget körkort, köpa möbler till sitt nya boende. Alltså vi gav honom möjligheten till egen ekonomi att tjäna som ungefär en lågavlönad arbetare när han är placerad. Inte så att de fick alla pengarna på en gång, men att de skulle kunna få en sudd när de åkte därifrån. Den här modellen visar sig fungera. Alltså hos oss människor, när vi pratar om den här teckenekonomin, nu ska jag försöka undvika att bli anal, men det i grunden går ut på att så här, du sitter på ett behandlingshem där det är låsta dörrar, det är jävligt tråkigt, och det ser man att om du går och städar då får du 3 stycken pluppar. Okay. Mm. Och efter 6 pluppar då får du köpa tv-spelstid. Mm. Det är inte så många vuxna, det är inte så många människor som vill ha pluppar ute i samhället. Varför går du och jobbar? Jo, du vill ha pengar. Mm. De här ungarna ska göra samma sak. De ska ju förberedas till vad som händer sen. Vårt fokus var inte att de ska vara så duktiga på behandlingshemmet, utan att de ska fungera som arbetande skattebetalare när de lämnar stället. Och det visar vi. Mm. Vi klarade det här. Vi gjorde det mycket bättre än alla andra. Den här affärsmodellen, snarare den behandlingsmodellen som gjorde att vi sen kunde sälja det här vidare till andra länder. Då var det ett riskkapitalbolag från Storbritannien som såg det här och sa, vi vill köpa det. Jag säger, okej, jag kan sälja det under de här förutsättningarna. Jag vill fortsätta hålla på med den, för jag vill få ut den i världen. Mm. Men jag överdimensionerade självbild och tänkte, nu ska jag rädda världen. Mm. Det var kanske inte smart, men det var vision. Då får jag en herrejösses massa pengar i Storbritannien. Då brukar jag fråga, så här, känner du till, finns det några öar så här, runt Storbritannien som ägs av Storbritannien? Så här, då brukar de flesta bara, men ja, sådana här lågskatteparadis va? Precis. Där kunde jag ha landat. Mm. Men väljer du att ta in de här pengarna och skatta dem i Sverige i tron om att alla skulle säga, åh vilken hjälte, vad cool du är som tar in pengarna. Jag springer iväg och köper en vit Lamborghini och tänker att alla kommer tycka att jag är bara en skön snubbe som tar in pengarna, skattar de här, köper en vit Lamborghini. Historien informerar om att så blev inte fallet. Och nu då till pudens kärna. Mm. Det här var alltså 2010, 2014, 2015. Då kommer den här liksom flykting... Ja, vad kallar vi det? Migrantvågen. Migrantvågen. Ja. Mm. Och vem håller sig framme då? Jo, det är jag. Mm. Men då, det är ju liksom långt efter. Så 4-5 år efter att jag har tjänat mina pengar. Här ser jag att det är mycket som är riktigt knasigt. Mm. Jag trodde verkligen på riktigt när vi pratade om så här, nu kommer ensamkommande flyktingbarn. Jag bara, uff. Jag ser framför mig gråtande liksom 8, 9, 5-åringar som man ska verkligen ta hand om, som har varit med om saker. Och så kommer en vuxen kar sen liksom, med schysstare telefon än vad jag har och är arg på att wifi på boendet inte funkar. Anmäler boendet till IVO. IVO kommer dit och säger, men titta, de här rummen tycker inte vi är snygga. Eller det var inte IVO, det var kommunen faktiskt som gjorde det. Och då frågar jag så, vet ni var de här rummen kommer ifrån? Alltså den kritiken som ni lyfter fram nu, så att de här rummen inte är fina. Vad är det för någonting?
De bara, nej, det är ett studentboende som precis studenterna har flyttat utifrån, som har betalat mellan 3 och 5 000 kronor för att bo i de här rummen och var glada över det. Och nu kommer ni hit och dömer ut lokalerna och säger att de inte duger åt så kallade ensamkommande flyktingbarn. Och där kom då, där började kritikerstormen mot mig. Och så, det var första liksom smällen när det var undermåliga boenden. Mm. Men det jag krigar emot, det var ju den här ofantliga dumheten i. Och det var här det liksom blev kriget mellan mig och Ivo. Alltså vi var i en superkrock. Jag tog fram hela den här, och nu låter det här, jag, men det var jag. För det fanns bara HVB-hem. Alla skulle in på HVB-hem. HVB-hem är alltså behandlingshem. Du stoppar alltså in fullt friska, driftiga karlar som har tagit sig från andra sidan jorden, 20 år-ish. Mm. In och ska de vara bland 15-åriga utsatta svenska ungar, eller åtminstone per definition svenska ungdomar, till en skyhög kostnad. Mm. Om du behandlar en människa som sjuk när han är frisk, så kommer han bli sjuk. Så Palme sa att om du behandlar en människa som ja, jag kommer inte ihåg exakt vad han sa, men det gick ut på att ungefär att om du behandlar en människa som han är utanför, så kommer han bete sig som att han är utanför. Här tog jag upp kriget och sa att jag öppnar någonting som jag till en början kallade för stödboenden. Mm. Och där var fokus på att de skulle lära sig svenska. De skulle lära sig svenska regler, prata om liksom svensk kultur. Och så vad är det vi ska anpassa oss till för att du ska kunna funka på jobbet? För det är inte dugg synd om dig. Du är en vuxen kar, du är driftig. Nu ska vi så snabbt som möjligt lära dig språket och komma ut. Ingen vård, för att det är liksom, du behöver ingen vård. Och då kom ju Inspektionen för vård och omsorg dit och bara, nej, men nu måste du stänga allting för det här är inga riktiga HVB-hem. Jag hade liksom alla ideella organisationer som kämpade för de här ungdomarna liksom, och ville dem väl. De älskade ställena. Vi fick liksom, kommunerna gillade dem, ungarna gillade dem, alla var glada. Men sen kom Ivo och stängde dem. Och sen när man stängt mina ställen, då gjorde de en kopia av dem, gav dem tillståndsplikt och sen släppte de. Till andra aktörer? Ja, till andra aktörer. Mm. Så det var, liksom, det var historien bakom. Så absolut, jag gjorde pengar på de här boendena. Inte speciellt stora. Jag köpte hur mycket på ett ungefär? Alltså... 30, jag tror att jag köpte ett bolag som jag ökade omsättningen. Enligt Expressen så ökade jag vinsten med 9000%. Och det tycker jag det är ganska bra jobbat. Vad landade vi i absoluta tal typ? Jag tror jag gjorde kanske 30 miljoner-ish på den affären. Alltså fikapengar i sammanhanget. Särskilt med tanke på att jag köpte upp en massa, alla de här lokalerna. Det var inte så att det kom någon och gav mig till dem. Var det 30 miljoner i vinst eller 30 miljoner i omsättning? Nej, 30 miljoner i vinst. Okay. Men den vinsten, tyvärr, dog ju mycket i att jag hade köpt upp de här stora anläggningarna runt om i Sverige. Mm. Det var inte så att jag fick tillbaka de pengarna sen när jag skulle sälja dem igen. Mm. För de var inte riktigt i samma skick, skulle man kunna säga. Och heller inte lika stor efterfrågan på dem. Så det var en ganska medioker vinst. Säg att jag gjorde kanske 15 på slutet. Och det låter ju kaxigt att säga, men alltså 15 mil i sammanhanget, det kunde borde ha varit utan. Hur mycket tjänar du på den här patenterade lösningen som du pratade, den SSU? SSU gav mig ish en kvarting. En kvarts miljard alltså? Ja. Nu hoppas jag på att ni klipper den här så att när jag säger så här, ish en kvarting, för det låter liksom, jag tror det bygger varumärke. Men det där är ju också... Du ger aldrig mig den här liksom, att du skrattar på det tillfället. Så du kunde sagt det. Det låter tufft, kunde du säga. Nej, jag... Slå dina paxen och säg att det lät lite tufft. Det lät lite tufft. Ge mig lite klapp, paxen. Nej, du får ingen klapp. Du kan ta ditt Örebroparti och... Var försiktig med det här nu. Jag var inne på något. Jag höll på och tänkte. Hur gick det, tycker du? Ja, jag var på väg. Nej, men alla de här bolagen någonstans är ju bolag inom välfärdssektorn. Hur ser du på det, är ingenting du alltså, för jag tänker så här, socialdemokratin i historisk kontext har ju alltid varit väldigt så vi ska göra det här, det offentliga ska sköta det typ, alltså, vad är din hållning där? Min hållning är att man ska, det som är bäst för landet och bäst för människan, om du i ett både kan rädda liv, alltså på riktigt rädda liv, när du kan få någon som på riktigt spelar med sitt eget liv, som har förstört livet för sin mamma, sin pappa, sin brorsa. Alltså, jag tror att människor som inte har haft med missbruk att göra, de fattar inte. Mm. De förstår inte vad missbruket kan göra för en familj. Men att kunna få vara del av det som gör att mamman,
som har förlorat sin son, som har haft en son som är död fast levande, som har snott hennes grejer och spottat på henne, som har gjort de vidrigaste sakerna på grund av missbruket. Och när hon får tillbaka sitt barn och hon tittar på det och säger tack, du räddade inte bara hans liv utan också mitt. Det är stort. Och man kan tjäna pengar på det samtidigt så att verksamheten blir större. När verksamheten blir större, det är det här som är det fina fisken med kapitalismen. Det är att när man är girig, man vill ha mer av någonting, då vill man göra mer av det som fungerar. Det betyder att då gör man fler sådana behandlingshem som har räddat flera liv. Och den modellen som man sen kommer fram till, att det här räddar massa människors liv. Visst kom det in pengar i verksamheten under de här åren som vi byggde det. Men de återinvesterades hela tiden in i verksamheten. Jag tror att tittar man tillbaka, och det här är så underbart faktiskt med pengar, det att de går att följa. Så kan man titta, gå tillbaka och titta, vad tog jag ut personligen under de här åren? Jag tror att det ligger i snitt de här 200 000 kronor ungefär per år som jag tar ut ifrån verksamheten under tiden som jag driver dem. Om man då tycker att det var vidrigt av dig att ta ut 200 000, det var hemskt. Tycker man det, då är du lite dum i huvudet. Jag tycker att det är ganska rimligt. Och sen, när jag sålde hela paketet... Varför sålde du det då? För att det låter ju som att du brinner för det här. Det är det här som är också en sak med kapitalism. Ja. Det finns till viss del, du kan utöka en verksamhet och göra den hyfsat stor med det egna kapitalet, det som du tjänar in. Men det... Även om du trycker in, att du säger att du snurrar några hundra miljoner om året, så ska du göra det här större, så behöver du liksom arbeta med kapital som tar tillbaka hela tiden. Du måste investera i saker och kapitalet tar slut. Alltså du måste vara extremt likvid i företaget om du ska liksom, om du har 10 år kan låta länge. Men i en företagsutbyggnad 10 år ganska kort tid. Att bygga ett kapital så du kan göra det stort, det tar längre tid än så. Du måste ha in kapital. Tanken är att jag går in, jag köper mig kvar i det nästa bolag. Jag gick in med en stor summa i ett mycket större företag där jag blev delägare under en ganska lång period. Och där var ju tanken att jag skulle kunna vara med, men med andra människors pengar. Där väldigt många människor stoppar in pengar för att mina visioner ska kunna bli verkliga. Och vi skulle vidare vi började i Norge, vi var in i Finland och sen skulle vi gå vidare till Storbritannien. Och så jag vill in i länder i Latinamerika, det var min vision. För jag hade en massa föredömen i Latinamerika som jag såg upp till och ville göra likadant av. Men det sket sig. Och jag också, i det stora företaget där jag la in sjukt mycket pengar, där torskade jag ju supermycket pengar. Jag byggde upp egna verksamheter igen i helt andra sektorer och har fått tillbaka pengarna. Men det har varit en ren ironi när Expressen har skrivit så här: titta, nu säljer Jan Emanuel det här kritiserade bolaget. Jag tror att jag sålde min sista verksamhet 2017. Så var det en löpsedel. Titta, nu och de har fått så här kritik för sina äldreboenden också. Jag slutade där för att jag liksom kritiserade, jag hade en helt annan vision om vad äldreboenden skulle vara. Jag fick bygga en egen del. Och jag lämnade företaget med, jag tror jag torskade typ 78 miljoner. Förlorar jag i pengar. Och Expressen skriver, kolla, och nu säljer han av det här och tjänar massa pengar också. Man bara, men sånt är livet. Jag känner ihop de här pengarna från andra håll istället. Men det är liksom hela resan. Varför är du så nischad? Eller ja, det är din fråga. Min uppfattning är att du är väldigt nischad inom just välfärdsföretag. Fram till 2010. Fram till 2010 så var jag det. Fram till 2017, mellan 2010 och 2017, där blev jag liksom mer mångfacetterad i mina investeringar, men jag fanns kvar inom välfärdssektorn fram till 2017. 2017 det var liksom streck över, och sen dess har jag bara jobbat med andra verksamheter. Jag har gått in i kanske 2 verksamheter som ändå förknippas med vård, men inte som bara liksom med kapital. Jag är inte aktiv. Vad var det inom liksom välfärdsföretagen typ, som lockade? Alltså, ja, du var inne på det här med att du ville göra skillnad med missbruksvård. Eller en viss typ av... Ordet blir speciellt. För, för mig är ordet välfärdsföretag negativt laddat. Det låter inte bra. Det låter som att du är inne och du profiterar på det gemensamma på ett nästan lite ruttet sätt. Alla de men är det inte lite bra så verksamheter i vissa sammanhang, kan man inte säga att det är klart att det finns en massa äckelmänniskor överallt. Men det finns äckelmänniskor säkerligen i Örebropartiet också. Men det finns dåliga poliser, det finns bra poliser och det finns äckliga politiker, det finns bra politiker. Samma sak inom vårdsektorn.
Men också, de allra bästa av de bästa människorna finns inom just vårdsektorn. De som brinner för att rädda människors liv. Nu vet jag att det är många som snackar skit om Hassela-rörelsen till exempel. Jag skulle säga Hassela-solidaritet, det är alltså arbetarrörelsens behandlingsvariant. Alltså där, vi hade liksom Internationalen på våran telefonsvarare för, liksom in på 2000-talet. Det var, Hassela-solidaritet är underbart. Sen så kommer folk, men ni är hjärntvättade, vi var så hårda. Jag var kollektivledare på Hassela-solidaritet. Jobbade 6 veckor, ledig 2 och gjorde en av mina bättre tider. Vad är Hassela? Per definition, det är också ett privat företag som tar ut pengar. Alltså de är ett välfärdsföretag. Tittar du på de allra bästa företagen vi har där ute, människor som dedikerar sina liv åt att rädda andras, ja, de är just inom välfärdssektorn. Att det har fått en negativ klang, det är en skam. Utan det vi måste göra är att på samma sätt som man rensar inom det offentliga, vilket man inte gör egentligen, det man borde göra inom det offentliga, det ska vi göra inom välfärdssektorn. Är det så att så är okej, vi går in och kollar. Ett, vad ska vi förbjuda för någonting? Jo, vi ska förbjuda alla former av prisupphandlingar när det gäller äldreboenden. Hur kan man? Hur kan en kommun sätta en prisupphandling på ett äldreboende och sen säga huga ligen och peka finger åt det privata företaget och säga så här, ni går inte ut med de gamla. Okej, vad står i upphandlingen? APA. Ja, det står att göra det här på billigaste möjliga sätt. Vem tror du får betala? Gamlingarna såklart. Förbjud skiten. Allting ska vara kvalitetsupphandlingar. Och det ska vara frikostiga kvalitetsupphandlingar. När det gäller de äldre som har byggt det här landet, är det någonstans man inte ska snåla så är det väl där. De ska åtminstone få kosta mer än vad våra kiva gör. Kiva är ett gammaldags begrepp för människor som sitter i fängelse. Det var slarvigt av mig. Det är mer än klienterna på våra kriminalvårdsboenden. Jag hoppar tillbaka till de här 30 millarna, den delen. Din åsikt gällande migrationspolitiken, ändrades den i och med... påverkades den av att du bedrev verksamhet inom just den sektorn? Det vill säga, du var inne på det här med, jag trodde det skulle komma barn och så kommer det typ en 40-årig man liksom. Jag tror aldrig det var någon som vi kunde bevisa var 40. Nej, okay, men det var flertal som var 30. Ja. Men det är klart att det påverkas av det som du gör i och där, som du finns med i i vardagen. Det är ju, så är det. Jag började med, först så jag var inne på att jag skulle driva även vanliga så här, klassiska flyktingboenden. Vi fick propåer från Migrationsverket att agera. Jag startade faktiskt upp en verksamhet, jag köpte upp en verksamhet och så la jag upp riktlinjer för hur vi ville jobba. Och så struntade jag lite grann i vad Migrationsverket ville ha. Utan jag kom tillbaka med vad jag tycker är klokast istället. Och där man då med fokuset på svenskan, med också där man skulle ta till sig juridik, där man skulle ta till sig svensk kultur och där man liksom verkligen utbildade i svenskhet. Alltså för att kunna landa på ett bra sätt. Och återigen så ville jag, för det här var efter att jag hade sålt konceptet, så jag hade ju konceptet att jobba med när det kommer med arbete pengar är en symbol för arbete och hur man då skulle få in det hos de nyanlända. Och Migrationsverket sa att mer än ointressant. Det enda du ska göra är att ni ska laga mat, ni ska ge dem pengar en gång i veckan och de ska bo på det här sättet. Och jag behövde inte de här pengarna, för det här var ju liksom efter min, vad ska man säga, exit. Så jag sa nej, då kan ni, det kan ni göra själva. Och så skickade jag iväg, sålde de här oöppnade verksamheterna till några andra som driftar dem. Och sen så ringde Bert Karlsson mig och frågade om mina erfarenheter. Och jag sa att det här är ingenting för mig. Jag kan berätta för dig hur jag har lagt upp det och det här är min idé. Och gör vad du vill med det. Och Bert Karlsson tog vid, körde sina grejer. Inte så som jag kanske hade önskat, men så som han ville göra. Han gjorde det bättre än många andra. Men det är inte en verksamhet som jag vill förknippas med och inte vill vara med och var aldrig med. Så alla ni som säger att jag tjänat pengar på flyktingförläggningar. Jag har aldrig haft en flyktingförläggning. Så som jag aldrig någonsin. Utan de boendena som var, det var för de så kallade de här ensamkommande flyktingbarnen. Och det var inte långt efter, men 4-5 år efter min exit. Men för jag kan inte minnas att jag har sett något att du har kampanjat för öppna gräns. Har du gjort det? Såklart jag inte har. Nej. Nu blev jag nästan. Nu kände jag att jag inte blev. Nej, det har jag inte gjort. För det är jättedumt att kampanja för öppna gränser. Det är en jättedum sak generellt.
Det finns inget land som har haft öppna gränser som det har gått bra för. Nej. Nej, hur är det? Hur... Men vad tror du, varför är den här bilden liksom, för du är, det är ju du och Bert Karlsson som har figurerat medialt kring de här verksamheterna. Varför tror du det är så? Att det är, för ni är ju inte ensamma om att bedrivit den här typen av verksamhet, om man säger så. Grejen är att vi har inte bedrivit samma saker överhuvudtaget, och det är den bilden som har satt sig. Jag och Bert Karlsson har aldrig någonsin bedrivit samma saker överhuvudtaget. Ja, du sålde skiten till... Nej, det var inte ens han som köpte min verksamhet. Jag hade inte ens öppnat. Ja, okej, jag fattar det som att han köpte dina grejer. Nej, han bara ringde mig i den här situationen och frågade. Så jag tänkte jobba med vi fixar med flyktingboende, vad tror du om det? Och jag sa nej, det är ingenting för mig. Okay. Utan den enda delen jag var inne på, det var så boende för ensamkommande flyktingbarn. Och de gjorde jag på ett sätt som skulle ha gynnat hela Sverige och även dem, om jag bara hade fått fortsätta. Men så kommer IVO och då stänger ner det som faktiskt funkar. Det där man fokuserar på rätt saker, till att säga att nej, de ska in på behandlingshem. Och jag försöker säga, varför stoppa in friska, driftiga folk på behandlingshem, på platser som människor som är sjuka, som är missbrukare, verkligen behöver? Ni stjäl ifrån de som behöver och ger till de som inte behöver med folkets pengar. Det är inte speciellt bra. Och då sa de, dig stänger vi ner. Och jag sa, okej, fuck you. Pratar jag? Då sa jag, kanske sa så, men jag menar på att säga det på ett finare sätt. Dumma er, tänk. Då har vi pratat lite om det. Och det måste man ändå understryka. Är det några som bär ansvar för att vi nu har en relativt ny etnisk minoritet i de som då kallade ensamkommande flyktingbarnen? Att det har gått nu, att man kan mäta på hur, både när det kommer till arbete, hur många som faktiskt är i arbete, hur många som har kommit i rejält utanförskap, i kriminalitet, när det kommer överrepresentationen av olika former av brott, så skulle jag säga att Inspektionen för vård och omsorg bär ett enormt ansvar genom sina ageranden, genom att på ett aktivt sätt lära de här människorna hur du blir kriminell. För hur blir man kriminell på enklast möjliga och bästa och effektivaste sätt om du kommer in i ett nytt land? Jo, det är att om du kommer till vilket land som helst och så stoppar jag in dig på ett behandlingshem där alla är kriminella. Alltså, du ska ju vara stålmannen för att inte påverkas då. Och det, tack vare IVO, så har vi liksom format en hel generation åt helt fel håll. Man kan inte göra saker och ting sämre än så. Det går inte. Nej, ja, det går nog. Ja, jag är inte tillräckligt påhittig i alla fall. Nej, då har vi haft en diskussion om lite allt möjligt då, helt enkelt. Det har vi. Så jag får säga tack för att du kom hit, Jan Emanuel. Jag vill fortfarande ha den där klappen på axeln. Där kom den. Tack så mycket. Och så ramlade jag fram och ner. Men, och till er som kollar på det här, nu vet jag inte vilken kamera, det är den kameran tror jag. Nej, det är den kameran. Skitsamma. Till er som... Och glöm inte att trycka tumme upp och... Vilken kamera? Är det gul eller är det grön eller röd? Röd? Ja. Och glöm inte att tumma upp det här jävla klippet och dela skiten så att algoritmerna dopas och grejer. Det blir bra. Tjena, tjena. Men här kan man klippa sen när jag sitter och bara kollar ner i mina papper. Jag vet inte hur... Ja, skitkonstiga anteckningar. Kolla, ja, det... så här, tankebubblor. Och... det...